Jo, här plan 5. 2008, vet inte vilket datum, i alla fall fredag. Fett, klockan är 12. Galet mycket folk, förstår ni? Folk där uppe, hela fucking kast. Och idag har vi fin besök här på Gotland. Om ingen annan än Dennis Softik. Hey! Dennis! Ayla spanar! Ayla spanar, bre! Vad tycker du om Gotland? Vad ska man säga? Man går in utan att... Alltså den där kön! Folk står bakom också. Hur kom du in? Fick du stå i kön? Skojar du med mig? Det är röda mattan rullas ut. Röda mattan. De bara Kanye West! Kanye West. Zlatan. Nej, men det är fett så. Det är mycket bättre än många ställen man har varit på utomlands. Det här är mycket grymt. Där tar man. Men nu är det dags att festa vidare. Ha det så bra. Peace! One love!